välkomna till Hem och Villa på Nya Malmömässan i Hyllie. Hitta hem i Malmö och bostäder här i Malmö rent allmänt är dagens tema för diskussionerna. Och jag står här tillsammans med Peter Wikström från PA Bostad och tillsammans med Anna Lethagen från Ungbo 12-projektet som Malmö stad driver. Ungbo 12 kan vi börja med att berätta är en satsning på bostäder för unga mellan 18 och 30 år. Man kommer dels ha en mässa i slutet av september då man presenterar resultaten av den tävling som just nu pågår i stadens olika stadsdelar. Den ambulerar alltså den här bostadstävlingen. Kan du berätta lite mer, Anna? Ja, det är ju alla som är mellan 18 och 30 år som har möjlighet att vara med i den här tävlingen som pågår just nu. Man behöver alltså inte ha någon viss kunskap om bostadsbyggande eller så här, utan man ska bara ha en idé om hur unga vill bo och hur man kan få fram fler bostäder för unga. Och det är alltså en ambulerande tävling i Malmös 10 stadsdelar och då ska man välja ut en specifik plats eller byggnad i en stadsdel då och tävla med sin idé hur man vill att unga ska bo. Peter, PM har varit med och stått värd för en av deltävlingarna som utspelade sig i södra innerstaden. Hur gick det till? Ja, vi fick ju ganska många fullt genomförbara förslag och en hel del lite vildare förslag som utvärderades. Men väldigt stor uppslutning och många, många bra idéer. Kan du ta något exempel på en sådan bra idé? Ja, det är ganska många som har hoppat på idén att bygga på parkeringshus som ligger centralt på flera ställen och där det finns en stomme under som kan bära bostadshus ovanpå. Så det var ett bra tips. Anna, kan du berätta lite mer om den biten av deltävlingen också? Ja, det var ju många spännande förslag också som tog det här med närodlat. Och det är många idéer som kommit in efter det också som trycker på det här att man vill ha möjlighet att odla nära sin bostad. Hur ser ni på PEAB om det här att kunna möjliggöra detta? Det är väl fullt möjligt att ha en del närodlat. Det man är lite rädd för är väl att hur det ser ut utanför växtsäsongen, som man säger. När det växer och det är grönt så är det ju trevligt. Men när det bara är jord så kanske det ser lite skräpigt ut. Och så är det upp till fastighetsägaren då, om man vill ha det här. Men jag tror nog det kan bli på många ställen möjlighet. PA bygger alltså kommer att bygga runt 2500 lägenheter runt om i Malmö de närmaste åren. Här i Hyllie till exempel, där det snart kommer börja byggas bostäder. Kan du berätta lite om det, Peter? Ja, här i Hyllie har vi två stycken bostadskvarter. Ett som ligger utanför precis här på Hyllie Boulevard, mitt emot arenan. Där har vi 42 bostadsrätter och 42 hyresrätter. Det blir ganska små lägenheter med högt teknikinnehåll som kommer att locka unga urbana människor som vill ha resor, kommunikationer och mycket händelser som det blir här på Hyllie med så småningom med Emporia också. Sen har vi ett kvarter öster om stationstorget längs Hyllie allé. Det blir ett kvarter med 40-tal hyresrätter och 90 bostadsrätter och en förskola med 4 avdelningar. En förskola som byggs som ett passivhus med en spännande lekyta på taket som är uppodlad. Hur är det när man bygger passivhus och hus som är mer ekologiska som drar ner driftskostnaderna för de som kommer nyttja det? Är det dyrare att bygga ett sådant hus? Idag så är det ju, säger man, att det kostar ett par procent mer att bygga passivhus. Men så småningom när tekniken blir mer allmän och det blir det vanliga sättet att bygga på så tror jag att det kommer till och med bli billigare än dagens sätt att bygga på. Vad är det som gör att det blir dyrare idag?
Ja, det man tar bort med passivhus är ju att ett uppvärmningssystem kostar pengar. Ju. Och sen har vi ändå att isolera bort energiförluster är ju inte så dyrt faktiskt. Det nya hyllningen där vi befinner oss idag, här har faktiskt kommunen och Enovea Syd skrivit på ett klimatkontrakt som har som mål att det här ska vara den klimatsmartaste stadsdelen i Öresundsregionen redan 2020, vilket ställer väldigt höga krav på byggherrar att tillgodose just de här klimatsmarta eller hållbara lösningarna. Vad tycker du om det? Vad tycker ni på PM om det? Vi tycker det är jättebra att man ligger i framkant och givetvis ska en så här stor ny stadsdel vara det främsta exemplet på ny teknik. Sen sättet hur man går åt det på, de kan vara många. Vi har ju haft många förslag här ute som kanske inte har blivit av, men det blir av i nästa stadsdel. Och det som verkligen blir av här, det är bra det också, och det är typ lägre parkeringsnorm, bilpooler till alla som flyttar hit är anslutna till en bilpool och kan med en enkel knapptryckning på mobiltelefonen få tag i en bil. Många unga har svårt för att betala för nyproducerade lägenheter. Vad kan ni på Peab göra för att få ner priset på nyproducerat? Vi försöker ju hela tiden att bygga så effektivt som möjligt, och hyresrätterna som ligger lite utanför känsliga centrum kan man ju pressa priset på en del. När man bygger mitt inne i stan så är det ganska många hänsynstagande att ta till gestaltning, handel i bottenvåningar, genomgående entréer och parkeringskrav som då hamnar i parkeringshus under mark. Finns det några lagar eller regler kring hur man bygger som skulle kunna underlätta för er att bygga mer kostnadseffektivt, till exempel för unga? Ja, det finns ju en hel del när det gäller tillgänglighet, brand och ljud. Men det är ju ofta sådana lagar som vi har vant oss vid, att ha den höga standarden vi har och den tryggheten och säkerheten. Man får inte göra för mycket avkall på det, men just ljud kan jag nog peka på att det är en sak som vi kanske tål lite högre utsträckning om vi bor i en stad. Det har kommit in många idéer att bo kollektivt i Ungbo 12. Till exempel att ha sitt egna privata rum och sen så delar man kök och vardagsrum med några andra. Till exempel att man har delade kontrakt eller att man flyttar in med sina kompisar, ett så kallat kompisboende. Hur ser ni på Peab om det här, om sådana här idéer? Finns det en framtid för det? Ja, det finns det säkert. Vi är många som har bott i studentkorridorer och tyckt att det har funkat ganska bra. Och detta är ju lite åt det hållet, att man är några stycken som delar på nyttigheter som kök och badrum och annat. Men sen är det upp till våra fastighetsägare om man vill ha den här fastigheten. Den är nog ganska dyr att förvalta, kan jag tänka mig. Ni bygger ju inte bara i Hyllie, eftersom ni bygger väldigt mycket här i Malmö. I Västra Hamnen så planerar ni bland annat Varvsfaden. Så ska vi 1500 bostad och hyresrätter. Kan du berätta lite mer om det? Ja, Varvstaden är ju då Kockums gamla industriområde där vi försöker omvandla det till en tät innerstad, och det ska bli minst 1500 bostäder. Men det tar ett par år till. Vi håller just nu på med detaljplan för de första bostäderna. Vi har startat och byggt SVT som har flyttat dit från Jägersro. Och vi har byggt ett mediacenter som också flyttar in just nu. Men något år till bostäderna kommer. Ni på PA bygger ju både hyresrätter och bostadsrätter. Hur resonerar ni när ni väljer det ena eller det andra? När det gäller kommunal mark så är det ofta styrt från kommunens sida hur mycket bostadsrätter och hyresrätter man vill ha. Men vi deltar också i sådana här byggherredialoger.
i många kommunala anvisningar där man faktiskt kommer fram till att den här blandade olika upplåtelseformer är bra för stadens utveckling. Så vi vill gärna bygga både hyresrätt och bostadsrätt. Till exempel här i Hyllie så finns det olika samverkan som alternativ i kommunens regi för att vi byggherrar ska få det lite lättare och få lite mer pejl på varandra, som till exempel Samsung Hyllie. Vad tycker ni Peab om ett sådant? Hur upplever du det här samarbetet? Det är väldigt, väldigt lärorikt för oss att vara med och prata med våra kollegor. Vi har haft ett antal olika grupper när det gäller Hyllie, en social grupp och en marknadsgrupp och en gestaltningsgrupp, så att vi får en samsyn för Hyllie helt enkelt. Och det har fallit väl ut tycker jag. Hur, om man nu som ung vill bo i en nyproducerad lägenhet från Peab, hur går man tillväga då? Har ni något speciellt kösystem? I vissa fall, de flesta hyresrätter finns på Boplats Syd. Sen har vi ju en hemsida, www.peabostad.se, där man hittar alla våra pågående projekt. Så det är ganska lätt att göra anmälan där om man vill köpa en bostad och även om man vill hyra en bostad. Jag planerar alltså ungefär 2500 nya bostäder utspridda i Malmö. Och några vi har pratat om är de som ni bygger här i Hyllie och några andra de i Barrstaden i Västra Hamnen. Kan du berätta lite mer om vad ni har för andra projekt? Pågående produktion just nu har vi på kvarteret Oket. Det ligger jämte Folkets Park i bostadsrättsföreningen Bageriet. Där bygger vi 147 lägenheter och de första två huskropparna är uppe. Vi har två huskroppar till som ska byggas där. Sen bygger vi i Klagshamn, bygger vi villor. Vi bygger på Julins trädgård, bygger vi hyresrätter just nu. Och vi startar försäljning av bostadsrätter också. Vi håller på med ett antal projekt som snart har säljstart. Och det är kvarteret Vidar vid Malmö Entré. Där blir det 90 bostadsrätter och 50 hyresrätter med säljstart under våren. Ja, sen har vi nog några till. Ganska många. Ja, Norra Sorgen Fri håller vi på med en sån här byggherredialog med kommunen. Där har vi hyresrätter med förskola även där. Tillhör ju då alltså UBO 12 som är ett projekt i Malmö stads regi. Och det är alltså en bomässa för den första i sitt lag för unga som kommer i september, som även nu har en ambulerande tävling för unga med bostadsidéer för att just lösa problematiken kring att man som 18-30-åring kanske inte har samma möjlighet att ta sig in på bostadsmarknaden. Vad gör ni på Peab för att kunna tillgodose behovet från den här lite lägre målgruppen, åldersmässigt lägre? Ja, så, eftersom bolånetaket har ju blivit lite svårare att komma förbi, man säger, så är det ju hyresrätter framförallt för de unga. Vi bygger ganska mycket hyresrätter. Sen bygger vi också mindre lägenheter idag, alltså ytmässigt mindre lägenheter. Trots krav på tillgänglighet och så vidare så ser vi att det är populärt med små lägenheter. Det finns ju flera idéer som framkommer till UBO 12 med flexibla bostadsmoduler som kan vara flyttbara, som till exempel containerboende. Hur ser ni på Peab på den här att bygga sådana? Ja, det kanske skulle vara en idé, men i innerstadsmiljö så tror jag det kan bli problem med gestaltningen, att det ser lite för enkelt ut. Och sen tror jag att det blir ganska dyrt. Vi har ett eget modulsystem, eller inte modulsystem, utan prefab-system som heter PGS, och det bygger vi våra hyresrätter, de flesta hyresrätterna med. Och det är billigare än traditionell produktion. Så vi försöker bygga det, men det kan man inte bygga överallt eftersom krav på vissa saker i stan som
handel i bottenvåningen och parkering under huset omöjliggör den än så länge. Vi tackar dig, Peter Wikström som PR Bostad, så mycket för det. Och Anna Letagen från Ungbo 12. Om 15 minuter igen så drar vi igång en ny diskussion om att hitta hem i Malmö. Och då är det arkitekten Kurt Siegel med den prisbelönta husen i Västra Hamnen som kommer att visa en modell utav dem och berätta mer om sitt engagemang för att bygga bostäder i Malmö. Tack så mycket!